Otto Westerlands staty. Och nu har de satt på studentbössan här då. Studenttåget som går 5 juni då 2024 i Enköping. Onsdag 5 juni. Här har vi då lastbilarna här som ska börja köra vid 1-tiden, 13-tiden. Studentflak. Här har vi då lastbilsparaden, studentflak i Enköping. 5 juni 2024. Första bilen är en Scania. En gammal Volvo militärlastbil. Försvarsmaktens. En traktor. Mitsubishi traktor är det. Thank you.
sista studentflaket då. Sen kommer det amerikanare då, efter det. Det sista. Sista bilen då. Då börjar den av paraden. Första lastbilen är en bit, Scania. Då tar det till Köping. Kommer här. Här har vi då en Scania. Sen har vi en äldre. Ja, det är en äldre Scania, den röda då. Sen här har vi stadtomten här. Nu försvinner gropen äntligen.